Hej igen, Vivian här. Idag ska jag visa dig andra verktygslådan här med ritverktyg. Och det första du har här är en polygon. Det vill säga det blir väldigt raka linjer. Du bara klickar och drar. Klicka och dra, klicka och dra. Så. Det här blir en väldigt kantig figur. Och när du ser, du har alltid två röda punkter här. Det är alltså start- och stopppunkt. Eller vad som är början och slutet på din figur. Och när de här två möts, de här två röda, så sluts figuren. Då blir det här en helt tät figur som du kan fylla med färg eller mönster eller vad du vill. Den andra här är att rita en kurvform. Som du klickar och flyttar och klickar så blir det hela tiden rundade former. Och det är samma här, när de två punkterna möts så blir det här en sluten figur. Nu behöver du naturligtvis inte bara göra slutna figurer. Du kan ju göra figurerna precis hur du vill. Vill du stoppa där så gör du det. Och sen har du frihandspennor. De här fungerar mer som en vanlig penna. Det är så här att de skriver så länge du håller ner knappen. Det är ungefär som när du sätter pennan mot ett papper. Det är bara så länge du håller pennan ner och drar som det blir ett streck. Så här kommer jag att rita fritt. Det är, tycker jag, lite svårt att rita snyggt med en sån här frihandspenna. Men det är väl lite övning kanske. Och du ser, när du ritar med den här pennan så blir det lite mjukare. Precis som tvåan på den här. Du ser, den här var ju väldigt raka och vass. Raka linjer och vassa hörn. Och nästa var mjukare. Det är samma här. Den här första pennan här, den blå, den gör lite hårdare linjer. Medan den här röda ger mjukare linjer. Och vad ska jag nu ha det här till då? Jo, för det första så kan du naturligtvis rita tre figurer som jag har gjort här. Men sen kan man ha det här till någonting roligt också, som till exempel att du kan rita en sån här linje bara fritt. Sen kan du alltid ändra linjen lite också naturligtvis. Du kan ju ändra på den åt alla håll. Och sen om du sen lägger till en text på den här, ska jag bara ta bort det här igen. Om du har en sån här linje och sen tar du fram textverktyget och skriver en text, så kan man skriva texten som ska följa linjen. Vi drar ut den här lite mer så det får plats och allt ligger efter varann. Här ser du att du har ett litet kryss. Om jag klickar utanför nu och klickar på texten så här blir den borta. Du måste alltså dubbelklicka på den så du får den här gröna ramen med en liten kryss i hörnet. Tar du tag i den här och drar den ned på linjen. Så ser du att du har fått en text som faktiskt följer linjen. Så här kommer du att leka och göra någonting roligt. Sen kan man ju alltid ändra textstorlek Jag tyckte det blev lite trångt där, ska vi lägga in på 60 till exempel. Med lite större avstånd mellan bokstäverna. Oops, nu vill han inte vara med. Så här kan man ju alltså
skapa sina egna textfigurer. Så. Och sen om man ska skriva ut eller skriva eller skära ut det här så kan man lägga texten som skärning. Och linjen är då ingen skärning på. Du ser att det blir bara den här som är röd. Linjen blir inte röd. Och det är för att du har fäst texten på den så ska den inte. Så linjen ska inte skäras ut fast den ser ut som att den ligger där så blir den inte utskuren. Så det här kan man ju ha att göra med fint med.